Varje år ser många svenskar fram emot de traditionella tv-programmen som sammanfattar kungafamiljens år. Programmen har länge varit en höjdpunkt för många tittare, där både SVT och TV4 har sänt sina versioner. I fjolårets program var det den politiska reportern Anders Pilblad, 56, som för TV4s räkning följde kungafamiljen på flera av deras uppdrag. De har ju ett otroligt mycket mer intensivt schema än vad jag visste om. Kungen verkar ju göra någonting nästan varje dag, oavsett om det står i det officiella programmet eller inte, sa han för en tid sedan till Svensk Dam och fortsatte. Man vet att efter klockan 18 är det svarta skor som gäller på slottet. Sådant är bra att känna till. Jag har aldrig haft några problem med titlar, vare sig det gäller presidenter eller kungligheter, eftersom jag också tycker att det markerar en viss distans mellan oss. I år kommer dock tittarna att märka en markant förändring. TV4 har beslutat att inte sända sitt program, Kungahuset, under 2024. Det innebär att SVT kommer att stå ensamma med sin årliga kungliga sammanfattning. I år gör vi mer kungligt i Nyhetsmorgon och i våra andra program, istället för att samla ihop till ett årsprogram. Imorgon har vi texten intervju med kungen. Hur vi gör framöver får vi se. Vi har en bra dialog med hovet och våra tittare uppskattar kungligt, så det finns många olika möjligheter, skriver programchefen Johanna Thulin Bratten i ett mejl till Svensk Dam. De kungliga programmen, både i SVT och på TV4, har stundtals fått kritik för deras insmickrande skildringar av kungafamiljen. Bellakarna menar att programmen är en sötsliskig reklamkompott. Andra tycker däremot att det är trevligt att få en inblick i vad kungligheterna har gjort det gångna året. TV4 har stora besparingskrav och under en tid lagt ner flera av sina svenska produktioner. Om deras program kring kungafamiljen skrotas på grund av ekonomiska skäl är okänt.